Hej, jag heter Sandis och välkomna till Bioshock. Jag tror att det här är slutet på alltihop, liksom. För nu händer det så mycket grejer på en samma gång. Och jag har bara en magkänsla att det här är liksom the last final. Det händer jättemycket grejer just nu. Det är liksom, det är flygande saker. Det är folk som skjuter på mig. Jag hinner inte med allihopa på en gång. Och så måste jag trycka på någon grej där också i mitten med alla elkablar. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Som ni kanske förstår. Kanske. Men vi försöker. In the end, all that matters to me. And all that matters to you. Oj. Okej, det kanske inte var så riktigt intensivt då som jag kanske trodde att det var. Kanske inte riktigt. Åh gud. Alltså, kan det här vara slutet? Alltså, jag trodde det för ett tag sedan att det var slutet. Men ack så fel jag hade. Är det hans office där? Even in the book of lies, sometimes you find truth. There is indeed a season for all things. And now that I see you flesh to flesh and blood to blood, I know I cannot raise my hand against you. But know this, you are my greatest disappointment. Does your master hear me? Atlas, you can kill me, but you will never have my city. My strength is not in steel and fire. That is what the parasites will never understand. A season for all things. A time to live and a time to die. A time to build and a time to destroy! Oj, vad fan den hela tiden? Come now, my child. Final thing to discuss. Initial deployment, Vita Chamber. Client Orion Industries, stage one, age complete. Sinclair and Alexander try to explain the science to me, but Suchon does not believe them. They keep saying plasmid reconstruction this and quantum entanglement that, and they're both dead people come back to life. Bullshit! Of course, Orion will only allow it to be tuned to his genetic frequencies for the testing. What? Ryan said the core to self-destruct. This is different than what you did. He's got a mind to take down the whole damn city. Get in there and whack the chunk for the whole joint blows! Okay.
Du är en galen man, Mr. Ryan. Galen man. The assassin has overcome my final defense, and now he's come to murder me. In the end, what separates a man from a slave? Snälla, tänd den lampan. Money? Power? No. A man chooses. Jag tycker det här är obehagligt. A slave obeys. You think you have memories. A farm. A family. An airplane. A crash. Va? And then this place. Was there really a family? Did that airplane crash? Or was it hijacked? Forced down. Forced down by something less than a man. Something bred to sleepwalk through life until they are activated by a simple phrase spoken by their kindly master. Was a man sent to kill? Or a slave? A man chooses. A slave obeys. Come in. Hey, Mr. Ryan. Stop, would you kindly? Would you kindly? Powerful phrase. Familiar phrase. Would you kindly? Would you kindly get this? Would you kindly find that? Would you kindly find that? Would you kindly find? Would you kindly get this? Would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch? Sit. Would you kindly? Stand. Would you kindly? Run. Stop. Turn. A man chooses. A slave obeys. Vad är det här planerat? Vem är Atlas då? Kill! Okej, jag styr inte nu något, så ni bara är bättre. A man chooses! Gubben planerat allt det här. Vad? Va? Förstår inte. Obey! Galen,
Okej. Okay. Vad hände? Vad hände? Jag kunde liksom inte krypa. Jag kunde inte krypa dit. Welcome back, child. Welcome to the city where you were born. Vad? You are angry at Fontaine, yes? Now you know the truth. You are his tool. Brought back to Rapture to save him. You have saved many of my little ones. I owe you a debt. While you sleep, I undo some of Fontaine's mental conditioning. His control is no longer complete, but he can still pull some very unpleasant strings. We made your mind with many locks and keys. Fontaine has most of those keys, but not all. Su-chan designed your mind, taught Fontaine to control you. You might find answers in Su-chan's flat in Mercury Suites. Come with me! Okay. Jag trodde att jag skulle... There he is! The one who will save us all. Jag trodde att jag skulle... Att det är... Who's he? He's here to help us. Ja. Så, vill du snälla öppna dörren? Jag ska krypa in där. Nej. Åh, jag trodde det var över. Det fortsätter. Kid. She's a regular mother goose. All right, fun's fun, kid. But now, go get stepped on by a big daddy. Would you kindly? Huh? I says, would you kindly go get stepped on by a big daddy? Yeah. Seems like Mother Goose has been playing around in your egg salad. If you won't dance to that tune, I got others. Code Yellow. I just told your brain to tell your heart to stop beating. Not right off the bat, mind you. The heart's a stubborn muscle, but it ain't that stubborn. Once you are free of Fontaine's control, then you can have your revenge. And we can get my little ones out of his filthy hands. Ja, förlåt. Jag kom av lite. Jag får i min lilla... Jag satt här och tänkte tyst i mitt lilla huvud. Ja, det är det. Jag är inte förvånad alls. Ja.
Nej, men det går väl till... I'm ready for dream time, Mr. D. For helping me. Varsågod, min lilla och fröken. Så att just undrar på hur långt är spelet egentligen. Jag trodde verkligen att vi var i slutet, men det var ju verkligen inte. Inte höra för mycket förtid. Hur känns det? Tyvärr, du fick inte ringa så högt. Typ inte ringa någonting alls. Men det struntar jag i. Väldigt synd när man gör flickornas dräkter. Det har varit väldigt synd att man säger. Vad ska jag ändå säga? Och så vanligt så har man ju kul när man spelar. Och man glömmer ju såklart av att man har en timer på. Som kan tala om för mig att nu är det tyvärr slut på det här klippet för idag. Tack för att ni har tittat. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Nu säger inte jag någonting om att nu är det slut, utan vi ses i nästa avsnitt. Hej då på er!